Sofiero är en av Europas vackraste parker. Slottet skänktes år 1905 till kronprinsparet Gustav Adolf och Margareta, som båda hade ett stort trädgårdsintresse. De omvandlade trädgården, planterade rhododendron, blomsterrabatter och anlade en köksträdgård. När Gustav Adolf dog testamenterade han Sofiero till Helsingborgs stad, som sedan har vårdat och utvecklat Sofieros unika trädgårdsarv.